Jag tyckte att jag kanske hade gjort fel med den första väggen jag isolerade. Att jag borde ha tänkt på att ta loss de här plastpanelerna som satt där. Och jag var säker på att jag hade listat ut hur jag skulle få loss dem efter att först ha brottats med dem en lång stund. Så jag började om, jag backade tillbaka och började om. Men det visade sig att det sättet jag hade tänkt ut för att få loss de här panelerna inte fungerade det heller. Så jag backade tillbaka och gjorde som jag hade tänkt från början i alla fall. Idag tänkte jag jobba med att isolera dörrarna. Fylla dem med Armaflex och Thinsulate. Men först så vill jag fixa det här problemet med att det läcker in vatten här inne i den här vänstra bakdörren. Av någon anledning så läcker det in vatten här. Jag fattar inte riktigt var det kommer ifrån. Det enda jag kan komma på är skruvhålen här nere. Så jag tänkte jag ska sätta lite silikon där. För att torka upp här det vattnet först. Tar lite silikon och sätter runt här då. Och den andra sidan då också. Så, då har jag sagt Armaflex inuti bildörrarna. Tejpat, för jag fick pussla en del med bitarna. Och nästa steg då enligt YouTube är att fylla hålrum med Thinsulate. Och de stora hålrummen blir ju inga problem, men jag fattar inte riktigt hur jag ska göra med sånt här. Ska jag få in grejer där? Men jag får väl experimentera med det om en stund. Också enligt samma källa till visdom, YouTube, så ska man spruta i rostskyddsmedel i håligheterna. Så det gör jag nu. Ja, det här var ju en besvikelse. Jag var ju så säker på att under de här plupparna här så skulle det finnas någon slags skruv som gör att man får loss den här panelen. Då är det bara stora hålrum, inga spännande skruvar. Så jag får väl försöka fylla dem med Thinsulate då. Men det är ett bottenlöst hål. Jag provade Voll då. Och då ser jag att här är ju alldeles för fullt med grejer för att jag ska få plats med någon Armaflex. Men kanske lite Thinsulate ändå, om jag torkar av lite först. Det är ju el här bakom den här panelen. Och på andra sidan här så täppte jag till det. Och det så att det inte kommer in någon luft som det väl bör. Så det bekymrade mig väldigt mycket att jag hade täppt till ventilationen till elen. Så jag öppnade upp det igen och löste det hela med tejp. Det blir ungefär samma som på andra sidan där jag har satt Armaflex i remsor för att inte täcka över ventilationen helt. Så jag har skaffat mig en camperbox och den står just nu i mitt förråd. Så det är omöjligt i stort sett att visa hur den funkar. Jag fäller in lite bilder här. Och den här ska då sitta i bilen och kunna fällas ihop och fyllas ut efter behov. Den är jättefin. Jag behövde köra min anhörig till flygplatsen 2:00 på morgonen. Och för att jag inte ska förlora dagen helt och hållet så åkte jag direkt efter flygplatsen till Biltema. Och ska nu sova en liten stund för första gången i ponny.
Så det blir min första frikampning i min campervan. Vi får väl se om jag orkar göra något arbete med isoleringen om några timmar då när Biltema öppnar klockan 9. Framförallt så behöver jag nog lite kaffe då. Okej, det har blivit ljusare och jag har inte sovit särskilt mycket. Jag ser fram emot att få en riktig säng. För det här var inte så bekvämt att sova på det här viset. Så Armaflexen tog slut. Så jag började använda det här tunna isoleringsmaterialet istället. Det visar sig inte bara vara tunt i sig utan också den här plasten bak på var jättetunn och limmet satt inte fast särskilt bra. Så hela produkten är jättekass och den är från Temu, så beställ inte därifrån om ni behöver isoleringsmaterial. Jag gör inte detta med campen för att jag tycker det är så himla kul att bygga och fixa med saker. För det gör jag inte. Utan det är en nödvändighet. Jag har inte kunnat komma på något annat sätt att lösa en situation med en anhörig. Jag är inte särskilt road av el eller byggande. Så därför är jag så glad att jag får tag på en camperbox. Så jag slipper byggandet. Men ändå får ett bra boende i bilen.